Det är härligt att få fira gudstjänst tillsammans. Och vi längtar. Jag längtar. Jag tror att vi längtar. Efter att den helige ande ska få verka ännu mer bland oss här idag. Jag vill tala till er om våra, dina, mina planer och Guds vilja. Våra egna planer och så Guds vilja för våra liv. Det är så här i början av året, ett nytt år, då har de flesta av oss många tankar, också en del förhoppningar, beslut. Det här vill jag göra, det här hoppas jag ska ske, det här planerar jag för eller det här drömmer jag om. Och så har vi det där med Guds vilja. Ja, Guds vilja då, med mina planer. Men låt mig börja med att bara hamra fast en sanning, en grundsanning. Gud har en plan för ditt liv. Gud har en plan. Din resa genom livet är inte slumpartad. Utan Bibeln säger det om och om igen på olika sätt att Gud har en plan. Efesierbrevet 2:10. Ty hans verk är vi. Skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett så att vi kan vandra eller ska vandra i dem. Amen. Och Jeremia, profeten i Gamla testamentet, älskat citat ur kapitel 29, vers 11. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För att ge er en framtid och ett hopp. Gud har en plan. Vad som än händer runt omkring dig. Gud har en plan med ditt liv. Vad du än ser eller inte ser. Han är där. Han har en plan. Och hans plan är, hans vilja är att välsigna dig i varje situation, oavsett hur den är, hur den ser ut, vad det är. Gud är där. Kan du ta det till dig? Att hans tankar inte är ofärdens, inte olyckans, inte att sätta åt dig. Utan för att ge dig en framtid och ett hopp. En frid. Det är Guds plan i varje situation med ditt och mitt liv. Psaltaren 37 och vers 23 säger så här. När jag har hittat den. Psaltaren 37, vers 23. Herren gör en mans steg fasta. Och gläder sig över hans väg. Och en man, en människa. Herren gör en människas väg fast. Han gläder sig. Han gläder sig. Det bästa som vi kan göra idag. Det är att överlåta oss helt åt Herren. Det är då vi har tryggheten. Att han är med oss. Att överlåta oss idag helt åt honom. Och ha friden och tryggheten. Han är med mig. Slippa frågan. Är han med mig? Jag vet inte. Sker hans vilja? Jag vet inte. Överlämna dig och det här året helt i Guds händer. Och lev i tryggheten att han är med dig. Han gläder sig över dig. Och det är inte bara för de där jättestora sakerna. Han är också med i alldagen, i vardagen. Tänk att det står, som Jesus säger, att han räknar håren på din huvud. Så tittar jag på en del och så känner jag efter mitt eget. Han har mindre och mindre att göra, vad skönt för Herren. Men förstår du? Det är inte bara de där jättestora sakerna. Och det handlar inte bara om kyrkans väl och välgång. Och någon predikant och något annat någon annanstans. Och bara när du gifter dig. Nej, men också i vardagen. Herren är där och han vill välsigna. Han har framtid och ett hopp.
Så att vi vad som än väntar oss under ett nytt år, vad vi än drömmer och planerar, Gud vill och kan leda oss, och han vill leda oss rätt. Nu, vi människor har våra egna planer, eller hur? Vi planerar, och det är väl dumt att inte planera. Och vi drömmer, och det är ju tragiskt om vi inte drömmer. Vi har längtan efter mycket. Men Gud har också planer. Han har också planer. Så hur fogar vi det här samman? Och där får vi hjälp lite grann av Ordspråksboken. Ordspråksboken kapitel 16, vers 1 till exempel, säger att när det kommer till den här saken så har faktiskt Gud det sista ordet med i spelet. Det står så här: en människa gör upp planer i sitt hjärta, men från Herren kommer vad tungan svarar. Vi funderar igenom, vad ska jag säga? Men det står att Herren leder till och med vad vi säger. Ordspråksboken 16, vers 9. Människans hjärta tänker ut sin väg, men Herren är den som styr hennes steg. Och liknande så står det i Ordspråksboken 19 och 21. Många planer har en man eller en människa i sitt hjärta, men Herrens råd skall bestå. Det vill säga, Guds vilja består hur många planer vi än har i våra hjärtan. Du vet, vi tänker, ja men det här året vill jag vill åka dit. Jag vill se det här, jag vill besöka dem. Jag ska göra det här, jag ska ändra det här. Det här tänker jag, det här funderar jag på, det här vill jag göra. Men det som består, det är Herrens råd, Herrens ord, Herrens vilja. Vi har ofta egna känslor och tankar, eller hur? Tack och lov för det. Men så är det. Så här tänkte jag en gång för många år sedan. Jag ska hitta en fru. Hon ska vara svensk. Hon ska växa upp inom en radie runt Stockholm av högst 50 kilometer. Förstår du? Det utesluter också Eskilstuna. Det här var tankar som jag hade, och jag menar på att de var välgrundade. Jag tyckte, ja, de här, om jag gifter mig med någon så ska föräldrarna liksom vara nära så man inte reser så långt, och barnbarnen deras står och de har nära till farmor och mormor och allt sånt där. Och så ska hon vara svensk. För jag ska alltid bo i Sverige. Jag är jättesvensk. Jag är dålig på språk. Jag förstår inte vad de gör i andra länder. Jag ska bo här. Därför är det bäst att jag gifter mig med en från här. Och så blir det bra. Det här var mina tankar. Mina känslor gick åt det där hållet. Och dessutom så skulle jag bli byggnadsingenjör. Det var också liksom en dröm och en plan under hela studietiden. Eller i alla fall skoltiden ska jag säga. Och gymnasiet så var det byggnadsingenjör. Det här blir bra. Istället så blev det så här. Min fru kommer från Österrike och hela hennes familj, de kommer från andra länder. Jag har, istället för Sverige, så har jag hunnit bo i 3 andra länder till totalt sett i 20 år. Jag har faktiskt lärt mig flera andra språk och jag blev inte byggnadsingenjör. Och sen 4,5 år tillbaka så bor vi i Eskilstuna. Trivs, men det fanns inte på kartan. Inte i de vildaste drömmarna. Det fanns inget negativt att säga om Eskilstuna, men det fanns ingenting att säga. I stockholmarens värld. 50 kilometer, det var väldigt modigt faktiskt, så långt bort ifrån huvudstaden. Ingenting då tills 4,5 år sedan, plus ett kvartal, i april så skriver en helt okänd man, Claes-Göran Gustafsson, ett mejl till mig. Jag har aldrig hört talas om honom. Och han skriver att han bor i Eskilstuna och är ordförande i den här församlingen. Och jag tänker, jag känner inte en människa i Eskilstuna. Jag har aldrig varit i Eskilstuna. Det fanns inte på min karta. Jag tror att jag börjar förstå vad Salomo förstod för 3000 år sedan. Att en människa har många planer i sitt hjärta.
men det är Herrens råd som består. Amen till det. Känner du igen det när du blickar tillbaka lite grann? Är det flera som kan säga ja? Ja, precis. Vi kan vara så övertygade om vad det är som ska göra oss lyckliga. Jag behöver det här och det här och det här. Det måste ske och då är jag lycklig. Vi kan vara så övertygade om det. Hur förenar vi det här med varandra nu då? Våra drömmar, våra planer som finns i våra hjärtan. Hur förenar vi det med Guds vilja för våra liv? Om det är sant som ordsboksboken säger, som Salomo skriver. Vad ska vi göra med det här som vi har i hjärtat? Låt mig säga några saker. För det första, jag tror att Gud kan lägga en föraning i våra hjärtan om något som faktiskt är direkt ifrån honom. Han kan ge oss en aning, någonting om vad han vill att vi ska göra. Det kan växa fram en längtan i oss. Predikaren 3:11, väldigt välkänd vers också. Det står så här: allt har Gud gjort skönt i sin tid. Också evigheten har han lagt i människors hjärtan. Det står att Gud har lagt in någonting av evigheten i alla människors hjärtan. Jag tänker, det betyder i alla fall två saker. Alla människor, över kulturer och generationer, känner det finns någonting mer. Det finns någonting mer än bara livet här, än bara vardagen. Det finns en längtan, det finns frågeställningar. Vad vi sen gör med dem är en annan sak. Men det finns nedlagt i varje människa. Och Bibeln säger så, eller predikaren säger så. Gud har lagt ner evigheten i våra hjärtan. Men jag tror också att det kan betyda det här. Att Gud planterar i våra hjärtan en känsla av vad han vill göra genom dig och mig. Han kan lägga in någonting i dig som blir till en längtan, en dröm, en bön, en plan om vad han vill göra. Det står ju faktiskt i avslutningen på den versen. Också evigheten har lagt in i människors hjärtan. Ändå kan de inte förstå Guds verk från begynnelsen till änden. Nej, en aning, en tanke, en känsla. Den förstår vi ju inte till fullo. Och vi misskrediterar den. Det där är bara någonting som du känner. Det här är bara någonting som jag känner. Vad är det värt? Det är ju liksom inget fakta. Så det är så lätt att vi faktiskt inte förstår från början till slut. Men Gud håller det i sin hand. Så han kan ge oss en känsla, en tanke. Det kan komma under bönen, men det kan ju också bara vara någonting som vi hör oss själva säga och undra, var kom det där ifrån? Varför sa jag det här? En sen kväll så körde Rut och jag motorvägen söder om Wien. Den går aldrig in i Wien, den gör liksom en kurva utanför stan och kommer från väster och sen svänger den söderut ner i den dalen som leder söderut då. Det var sent på kvällen. Men vi såg, över kullarna så såg vi ljusen från denna 2 miljoner stad. Och plötsligt så säger du, Kalle, det här var 1998. Hon jobbade för en fantastisk lön för en missionsorganisation på 2000 kronor i månaden, eller hur? 2000 kronor i månaden. Jag jobbade inte och tjänade ingenting. Jag försökte lära mig tyska. Och jag tyckte det var så jobbigt och så svårt. Jag klarar inte det här språket. Och jag funderade på andra möjligheter vad jag skulle kunna göra. Det var dumt att jag hoppade av den där ingenjörsutbildningen eller inte avslutade den. För nu kan jag verkligen ingenting mer än att läsa Bibeln. Det var liksom min känsla. Vad ska vi? Och så säger hon plötsligt när vi sitter i bilen. Du. Vi kommer till Wien. Jag bara känner det nu, sa hon. Vi var inte gifta än. Så jag tänkte, kvinnlig intuition, liksom, vad är det att lita på? Ja. Hon sa, jag känner att vi kommer till den där, till pingstkyrkan i Wien. Vi kommer dit. Och det var inte mycket värt för mig vad hon kände i det ögonblicket. Och jag vet inte om hon själv
Nej, jag vet att hon inte hade planerat att säga det här. Det fanns liksom inga planer alls. Det fanns inte, tror jag, en tro innan i hennes hjärta att det var, ja, vi ska till Wien och det ska vi göra. Men det bara kom och så säger hon det. Och så går det några månader till. Och så ringer det en pastor från en annan del av landet. Och så bygger han en bro genom relationer. Och så hamnar vi inom loppet av högst ett halvår i pingstförsamlingen i Wien. Och fick komma dit båda två och blev anställda där. Så ibland så är det inte, det är liksom bara man hör sig själv tala. Eller man ber och så märker man, Gud lägger någonting i mig inför framtiden. Ge mig en tro på något, en längtan efter något. Men det är inte så att vi förstår allt från början till slut. Men Guds vilja, vad är Guds vilja? Guds vilja är inte bara en dröm om någonting som du ska göra framöver. Lyssna nu. Det är det som du har i händerna nu. Det som du, det som står till ditt förfogande nu. Guds vilja är inte någonting som ska ske någon gång långt fram. När jag är mycket bättre och omständigheterna är annorlunda. Och då ska Guds vilja börja ske i mitt liv. Guds vilja är här och nu. Med den du är. Med det du har. Det du har i händerna, så att säga. Kommer du ihåg Mose? Han blev kallad av Gud. Och Mose kom på alla möjliga saker. Varför han inte skulle kunna göra det som Gud ville. Och då står det i andra Mosebokens fjärde kapitel. Då drar Mose fram ytterligare ett argument om varför han inte ska gå tillbaka till sitt hemland Egypten och föra ut folket. Och säger så här. Om de inte tror mig och inte lyssnar på mina ord utan säger, Herren har inte uppenbarat sig för dig. Vad säger Gud? Kommer du ihåg? Vad är det du har i handen? Mose, vad är det du har i handen? Och en käpp. Hans herdestav. Förstår du? Det är inte bara någonting som ligger långt fram. Något ska ske någonstans. Utan Guds vilja är det som du är nu. Den familj som du lever i nu. Den situation som du står i på arbetet, bland vänner, i grannskap. Det som är här och nu. Att göra Guds vilja i det här. Fråga dig själv, vad har du i dina händer? Arbete, din familj, möjlighet att vara i funktion i församlingen. Att hjälpa en människa i ditt grannskap. Att ta det där beslutet, nu ska jag låta döpa mig. Jag tror ju redan på Herren. Eller just bara att ge dig själv helt och hållet till Herren. Vad har du i dina händer idag? Ser du möjligheterna som finns här och nu att göra Guds vilja? Det är lätt att drömma om framtiden och glömma nuet. Vad sa den här filmen? Seize the day. Fånga dagen, carpe diem, som blev så bekant sen. Fånga dagen, här och nu. Du lever här och Herren är här. Att nyttja de här möjligheterna som vi har här och nu. Det är när vi gör det. Det är när du nyttjar de möjligheterna som du har nu. Det är då som du får se hur Guds drömmar i ditt hjärta går i uppfyllelse steg för steg. Låt mig ge några principer om det här. Vad vi har på hjärtat, vad vi har i händerna och hur det relaterar till Guds vilja. Vad har i hjärtat om framtiden, drömmen, planerna, slutet av året, någon gång, framtiden. Men också det som
är idag, den åttonde dagen på året, den 8 januari. Det som är idag, det som du har i dina händer. Faktum är att mellan det som vi bär i våra hjärtan, den här längtan och drömmen, och det som sker just nu, så ligger det ofta en lång tid. Förlåt, det bara är så. Bibeln säger det så många gånger. Apostlagärningarna kapitel 9. Saulus omvänder sig till Gud. Där kommer en man och ber för honom, Ananias, och säger till honom: du ska stå inför hedningar, du ska stå inför kungar för att berätta om mitt namn. Oj, är det nu? Vi hamnar i kapitel 25 i Apostlagärningarna. Då kommer Saulus, som då heter Paulus, inför kung Agrippa och så småningom antagligen inför kejsaren. Hur lång tid var det? Var det några veckor? Var det ett år? Det var 25 år. Det var 25 år från det att Ananias sa detta till Paulus tills det verkligen skedde. La Paulus armarna i kors. Jag ser ingen kung. Jag ser ingen stor scen. Nej, då är det bara att sitta här och rulla tummarna. Nej. Han gjorde någonting med det som han hade i sina händer. Som Mose då på den tiden, en herdestav som blev till en nationell ledare för miljoner. Han gjorde någonting med det som han hade. Och vi kan prata om Josef och vi kan prata om så många andra. Men det tar ofta tid. Det finns ett utrymme mellan våra drömmar och att de går i uppfyllelse. Men ofta går det mycket tid just emellan dessa. Men det är en skillnad mellan det vi bär i våra hjärtan och det vi har i våra händer idag. Och det är det som vi så ofta glömmer bort. Jag vill ju ha det nu. Gud har ju sagt det. Då måste det ju ske idag, eller hur? Men det är det som det inte gör. Det är en andra sak som jag vill säga. Det som du har i händerna idag, det du kan göra idag, om du gör det trofast, om du gör det med trofasthet, då förbereder du det som Gud vill göra imorgon och i framtiden. Men vi behöver vara trofasta. Varför det? Och det finns saker som vi måste lära oss innan det här kommer ske i våra liv. Innan den drömmen går i uppfyllelse. Innan Gud använder oss på det sättet som vi har fått en föraning om. En känsla, en längtan, en vilja. Vad är det vi måste lära oss? Att lyssna på Gud. Att känna igen hans röst. Vad är det vi måste lära oss mer? Att våga tro honom om stora saker. Att våga tro honom om stora saker. Att utveckla både karaktär och andens frukt i våra liv. Låta det mogna. Pejla djupet i vad Herren säger. Det är din trofasthet i det lilla som förbereder dig för det stora. Frostenson och Svedlund skrev text och melodi. Det gick så här: låt mig växa stilla som ett träd i skogen. Gör mig i det lilla för det stora mogen. I det lilla, i det vardagliga, där du står idag, du håller ut här. Det är ditt hjärta att söka Herren här och nu. Göra Guds vilja här idag. Det är det som förbereder oss. Också för oss dit. Till det som Gud också vill göra sen.
Men trofasthet kan vara mycket svårare. Ofta är trofasthet är ju ofta svårare än att tro. Vad menar jag? Jo. Det som jag har i mina händer, det som jag vet idag, min kunskap, mina verktyg, min vardag, den är så ofta så mycket gråare, så mycket vardagligare än de där drömmarna. Du vet, drömmarna handlar ju om det okända. Vad jag inte vet, det vet jag inte, så då kan jag tänka vad som helst. Ja, och då i framtiden så går allting lätt. Och alla tycker om mig. Och när jag är ute och kör så är det alltid grönt ljus och ingen kö. Och när jag gör någonting så går det alltid bra. Allt vad jag än gör i mina drömmar så är det så lätt att allting bara går bra. Och därför är det ofta svårare att vara trofast än att tro. Men Gud vill att vi, att du och jag ska vara trofasta. Ja, de här drömmarna. Låt mig säga någonting om drömmar också. Om visioner, om framtidsplaner. Det första jag vill säga där, låt inte Guds dröm för dig bli viktigare. Låt inte, hör du, det var Guds dröm. Låt inte Guds dröm för dig, vad du ska göra, bli viktigare än Guds verk i dig. Vad du är för honom är viktigare än vad du gör för honom. Amen. Att du är med honom är viktigare än vad du uträttar för honom. Hur lätt är det inte att vi sysslar och pysslar och förbereder och gör allt som vi ska göra för honom istället för att vi är med honom. Lämna också drömmarnas detaljer till Gud. Eller hur den, ska vi säga så här, hur den omsätts. Låt Gud göra det. Tvinga inte fram det. Ge din kraft. Hur ska du använda din kraft för framtiden? Nej, använd din kraft för nuet. Använd det för nu. Jesus säger så här i Matteus kapitel 6. Vers 27. Vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda aln till sin livslängd? Hur mycket vi än sliter, säger han, lyckas vi att förlänga vårt liv? Istället så säger han så här, vers 33. Nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få det andra också. Gör er alltså inte bekymmer för morgondagen. Lägg din kraft idag på att söka Herren, på att vara honom nära, på att tillbe honom, på att lyssna till honom, till att vara trofast där hemma i familjen, med barnen, i äktenskapet, på arbetet, med vänner, att göra det som är rätt, att vara trofast i det lilla. Att städa i kyrkan, koka kaffe åt någon, gå hem och besöka någon annan. Var trofast i det och sök Herren nu. Han tar hand om det andra. Amen. Det där är, måste sägas också. Trots att Gud kan ge oss en dröm om framtiden, en längtan, så lär vi oss också från Bibeln att han sen för oss till en plats där vi i princip måste ge upp den drömmen. Hörde du vad jag sa? Gud som lägger en vision i ditt hjärta. En aning om vad han vill göra. Och då, Gud vill använda mig. Han vill göra det här i mitt liv. Vad spännande. Men sen för han dig och mig till en plats där vi känner, dog drömmen?
tog det slut? Ska det aldrig ske? Den unge Josef berättar för sina bröder: jag hade en dröm i natt och ni mina bröder och till och med mamma och pappa, ni föll ned och tillbad mig mer eller mindre. Ni bugade inför mig. Det var inte så smart. Det är inte alltid så bra att berätta om drömmar och visioner för andra människor. Det är inte säkert att de kommer att förstå och vilja dela den drömmen med dig. Det gick 22 år mellan Josefs dröm tills det gick i uppfyllelse. Tror du att det fanns i alla fall någon dag där han sa: det blev ingenting. Det var bara en dröm. Vad fel det blev. Istället han blev såld. Han blev såld av sina egna bröder som slav. Av slavhandlarna fördes han till Egypten. Där såldes han in i ett hus i en mäktig familj. Och där gick det så fel. Och så hamnade han i fängelse igen. Tänk på Abraham. Abraham, du ska bli far till många, många människor. Börja med en. Jaha, men det föddes inget barn. Åren gick och varken Sara eller Abraham kunde få barn i den höga åldern. Och så fick de ett barn. Och vad underbart! De fick ett barn. Och när det barnet hade vuxit upp så säger Gud till Abraham: du, gå till Moriaberg och så ska du offra din son där till mig. Men Gud, det är ditt löfte. Det är du som är ett med drömmen, Gud. Du lät den gå i uppfyllelse. Det är en son och han borde istället gå och gifta sig och skaffa mig barnbarn och alltihopa. Och nu så säger Gud åt honom: ta honom till Moriaberg och så offra honom där. Och inte förrän Abraham, och det här är ju en otäck berättelse för oss tycker vi, och svår att förstå ibland. Inte förrän Abraham står med kniven i sin hand, beredd att säga: okej, Gud, din plan kommer att gå i uppfyllelse med eller utan Isak. Med eller utan min son. Du är Gud och du tar hand om det här. Okej, jag får offra honom. Då stoppar ängeln honom. För Gud är inte en som mördar barn och säger inte åt oss att mörda barn. Men där, när drömmen är död, då kommer Gud. Tänk på en annan kille i Bibeln. Jakob, barnbarn då till Abraham. Och han ska få ärva. Han ska få ärva allting. Så han vill liksom skynda på det här lite grann. Så han har den här tvillingbron som föddes precis innan. Så han lurar av honom den här förstfödslorätten som ger honom rätten att ärva allting. Och sen så, innan hans far dör, så ser han till att lura sin bror på den här välsignelsen också. Men hur gick det för den här Jakob som försökte öppna dörrarna på egen hand? Han måste fly ifrån sitt land och han har ingenting. Vad blev det av Guds dröm, av löftet, av det som Jakob trodde skulle ske? Det tog många år innan han fick se det och i uppfyllelse. Så, ska inte prata om flera, men det är ofta så att samma Gud som ger dig en dröm, han säger sen: nu vill jag att du ger mig den drömmen. Men säg också det här: vad du har i handen, det kräver uthållighet. Det som du har i hjärtat, det utvecklar tålamod. Mm. Alltså, vad du har i handen först. Det krävs uthållighet, eller hur, att vara trofast. Ibland så ser man inte det som man hoppas på. Men låt Gud öppna dörren. Låt Gud öppna dörren. Jag hörde, det var en lektion på bibelskolan, så det kan ha varit 1995 typ. Och det kommer en man ifrån Italien, en gammal man, och han ska ha den här lektionen med oss. Och jag var inte så intresserad.
Jag ska inte tala om mina fördomar och så vidare, men jag var inte så intresserad utav vad den här mannen hade att säga. Men det var ju inte så bra. Men i alla fall, så var det. Men så säger han en sak och den har sen blivit kvar med mig för resten av mitt liv. Jag kan inte tänka mig att jag kommer att glömma den, för det har präglat så mycket. Där han bara sa så här: ni som går här på bibelskolan och vill ut och tjäna Gud, om ni börjar med att låta Gud öppna dörrar för er, då kommer det att fortsätta så. Om ni börjar med att låta människor öppna dörrar för er, då kommer det gå till på det viset. Och jag minns det som idag, för mig, det här är ett val som du gör, Carl Wieland. Det här är ett val som du gör. Vem ska öppna dörren till den där drömmen? Ska du forcera den? Gud har sagt och jag har rätt och rättigheter och jag vill ha det här och nu. Eller ska du låta Gud öppna det som han har lovat? Vad viktigt det är. Mose hade en föraning om vad Gud ville göra. Han öppnade så att säga en egen dörr när han slog ihjäl den där egyptiske slavdrivaren. Dörren slog snabbt igen och sen förblev den stängd i 40 år. Mose försökte själv att öppna dörren. Mose förstod. Det fanns en kallelse. Han förstod det här vad. Ja, okej. Gud ska använda mig till att göra folket fritt. Men han förstod inte när. Och så ofta är det så. När ska det här ske? Det är lätt. Ja. Men också, inte bara när, utan var. Det där som jag berättade i början. Jag trodde att Gud ville att jag skulle tjäna honom i Sverige. Då blev det Österrike framför allt. Sen när jag hade varit i Österrike i 14 år så hade jag liksom landat i det. Ja, men då jag ska tjäna dig här i Österrike. Nej, då blev det Sverige. Nu tror jag liksom ingenting eller allting. Förstår du? För att jag hänger liksom inte med. När jag liksom har landat i någonting, ja, då säger Gud någonting annat. Men så här, vi kan förstå vad. Jag ska tjäna Gud, men när det tar sin lilla tid och var ska jag göra det? Och hur ska det ske? Allt det här kräver uthållighet. Det bästa sättet att göra Guds vilja i framtiden, det är att ge dig helt och hållet till honom i nuet. Gud kan ha talat till dig om 2017. Gud kan ha lagt ner längtan och du har gjort upp planer för det här året. Och kanske långtgående, du kanske har en sån här femårsplan. Om det är från Gud och det ska ske, tjäna Gud här och nu, idag. Något sista råd bara. Och jag tar till Corrie ten Boom. En välkänd kvinna för många äldre i alla fall. Kanske har du läst någonting utav henne. En holländsk kvinna som hamnade i koncentrationslägret under andra världskrig. För att hon hjälpte judar, beskyddade judar, hon och hennes familj. Hon har sagt så här att även om vi är helt säkra på vad Gud vill. Även om vi tycker att vi har en dröm och en plan som är tydlig och bra. Håll inte fast för hårt i den. Hon sa så här: jag har lärt mig att inte hålla fast för hårt i drömmen. För då måste Gud använda mera kraft när han ska bända upp mina fingrar. Förstår du? Det här motsäger också det, vad världen säger. Håll fast i dina drömmar. Se till att du kan bli vad du vill bli. Och Jesus säger: håll löst om dina egna drömmar. Okej? Okay? Håll ut, men håll inte fast dem så att det blir en kamp när du ska släppa dem. Vi sjöng i början här, första sången, andra versen. Hur började den? Allting jag uppgav
allting jag vann. Det är så Guds matematik är. Allting jag uppgav. Allting jag vann. Kämpa inte så hårt för att förstå. Vad vill du, Gud? Hur ska du använda mig? Jag vet liksom inte vad som blir av det här året. Jag måste välja utbildning och jag måste kanske byta arbete. Och jag vill träffa någon. Och jag vill, men jag vet inte ens vad jag vill. Slit inte håret från huvudet som en del andra har gjort. För att förstå vad Gud vill. Sådär krampaktigt. Be honom om det. Och så gör vad du kan göra idag. Han är trofast. Be honom att leda dig. Han gör det. Han är trofast. Be honom om det och sök hans närhet idag. Vi ska gå in och fira nattvard här. Klas Göran ska komma och ta över och leda oss in i nattvarden. Om jag säger det medan han kommer. Det är inte jag som har myntat det här citatet. Idag är början på resten av ditt liv. Idag är början på resten av ditt liv. Ge den här dagen, ge ditt liv idag till Herren och lita på honom. När vi firar nattvard tillsammans, om du tror på Jesus och har tagit emot hans nåd, hans kärlek och hans frälsning, var med och fira den här nattvarden. För att hålla fast och för att ta emot det som Gud vill ge måste vi släppa det som inte är från honom. Att hålla fast vid någonting som inte är från Gud, visst är det synd. Inte synd tråkigt utan synd fel. Bibeln talar om att vi omvänder oss, inte hålla fast i det och se lite av det. Inte, hur balanserar jag mina egna planer? Hur får jag den pojkvännen, den flickvännen, det arbetet, de pengarna och få göra det här och de resorna, de upplevelserna. Och så ändå så Gud är glad liksom. Vad jobbigt det blir att hålla upp armarna på det sättet. Vänd om. Lämna det som inte är av Gud. Bekänn, det befriar. Och vänd dig och följ honom helt och hållet. Ett gott nytt 2017 önskar jag dig och församlingen. Du har lyssnat till en predikan i Pingstkyrkan i Eskilstuna. Om du vill höra den igen eller höra andra predikningar eller se, då finns vi på TV Eskilstuna och vi finns på YouTube. Där du hittar oss under Pingstkyrkan Eskilstuna. Du kan också klicka på prenumeration om du vill veta när nya predikningar läggs ut. Alla är välkomna hit. Du är varmt välkommen att kontakta oss eller besöka ett av våra möten eller kyrkan. Du kan också ringa till oss eller skriva på vår mailadress om du har en fråga. Eller om du önskar att vi ska be för dig eller för en situation. Det finns också mer information om oss och våra möten, aktiviteter för alla olika åldrar på vår hemsida och även på vår Facebookgrupp. Jag önskar dig allt gott och Guds välsignelse.